Socialdemokraterna! Socialdemokraterna tror på samarbete och solidaritet. De vill även ha ett samhälle där vi ställer krav på varandra och där vi hjälps åt. Socialdemokraterna samarbetar med Miljöpartiet och Vänsterpartiet. De kallas det rödgröna. Om de skulle vinna valet så har de tänkt att bilda en regering. Det här är Socialdemokraternas partiledare, Stefan Löfven. Hej, hej. Vi har bara en fråga. Ja. Hur går samarbetet mellan Socialdemokraterna och Miljöpartiet? Det är ju egentligen någonting som man får se först efter valet. Men inför det här valet så har vi sagt liksom att nej, den här gången så liksom går vi fram som enskilda partier inför valet. Och så sen, men däremot efter valet kan det ju bli aktuellt med samarbete. Okej, men tack så mycket för att du svarade på frågorna. Ja, okej. Tack så bra. Hejdå. Hejdå. Arbetslösheten är väldigt hög i Sverige. Socialdemokraterna vill motverka hög arbetslöshet. En av de viktigaste frågorna för Socialdemokraterna är att skapa nya jobb. Unga som är arbetslösa ska få 90 dagars garanti. Det betyder att vi garanterar att ungdomar får jobb, praktik eller jobbutbildning. Socialdemokraterna vill göra Sverige bättre. De tycker att det viktigaste frågan är jobben. Sedan kommer skola och välfärd. De frågorna är mycket viktigare än att sänka skatterna. Svenska elevers resultat i skolan blir sämre. Färre elever klarar grundskolan. Svenska skolor ger elever mindre kunskap än skolor i andra länder. Socialdemokraterna vill att varje elev ska lyckas och att alla ska klara av att gå gymnasiet. Det ska vara lätt att utbilda sig hela livet, inte bara när du är ung. Vi vill ha färre elever i varje klass och bättre lärare. Alla barn ska kunna få hjälp med läxor. Socialdemokraterna vill att vård och omsorg ska bli bättre och att välfärd ska vara till för alla. Med mer resurser till sjukvård och omsorg går det att anställa mer personal. De som behöver vård ska få vård. Så nu vet ni lite mer om Socialdemokraterna. Socialdemokraterna, framtidspartiet.